välkomna till Värmlands utmaningar. Idag är det den 19:e, så det är lucka nummer 19. Ja. Vindstyrka 15. Ja, fy fan. Ja, det blir roligt. Nej, det blir inte roligt. Krater. Du får ta en störtsjuk. Nej. Vem hade du tagit ifall du fick välja först? Ja, du tog den minsta såklart. Ja. Ja, du fick det. Vad fan gnärde du om det? Jag tänkte jag skulle vara lite rolig. Ja. När du fått den minsta, vad fan gnärde du om det? Ja. Du blir stark i munnen. Mm. Ska vi skåla? Jag börjar redan riva i halsen. Ja, alltså... Skål. Jag vill lägga ner den här nu. Skål. Varmt. Ja. Styrkemässigt 5 poäng. Oh. Godhet. Nej. 4. 3. 3. Jag tar 4, ja. Ja, men det är lite smågött. Den sveper på lite grann. Ja. Ja. Lycka nummer 19, ja. Åh, fy fan. Vi plågas genom hela december. Ja. Med dessa dumheter, ja. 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 Längtar efter julmaten nu, då? Ja. Gud vad gött. Mm. Det var inte. Det var inte. Tårar här inne på. Ja. Jag smiler lite extra år eftersom du har snusen den här på. Ja, men jag måste ha min dagliga dos. Dos. Nikotin, vet du. Ja. Nej. Där var det rinner. Nej. Ska vi känna ut snusen? Jag får nog ta min snus också. Vad fan är den då? Ja, jag var drag i den. Faktiskt. Ja. Ja, det var väl inte så mycket mer. Nej. Vi får tacka för att ni koll på den här videon. Han behöver kurera sig lite grann. Åh. Det var smart. Hej så länge. Syns vi imorgon. Hej då. Hej då på er.